Vår utsände i Sochi skickade med 23 biljetter hem till Kedira här. Det blir lite dålig stämning där. Hur skönt vore det att slå ut dem? Nej, men alltså det vore ju, alltså det vore nog alldeles extra. Alltså, alla har ju sagt det där man spelar i Tyskland. Att, ja, det var ju klart redan innan att de hade 9 poäng. Och nu är det inte så och vi har 3 poäng mer än dem, så att det vore nog alldeles extra. Men vi får se hur det är efter matchen, vem som är kaxig. Vad säger du om kritiken som Özil har fått då? Jag studerade inte just Özil så mycket. Men det blir alltid så i stora klubbar när man inte presterar som man kanske kan göra. Och speciellt tyskarna så, som är förmodligen ett topp 3 i världen, så, så blir det otroligt mycket kritik. Och ibland kanske inte alla, just den enskilda spelaren som förtjänar det, utan det är fler tillsammans. Men just han är en av de viktigaste spelarna, då blir det ofta han, man som, en som får ta skiten. Så vi får se, hur de ställer upp på. Eller bra eller dåligt tror jag att han är petad. Alltså, jag tycker de har så bra spelare. Alltså, om han inte spelar så tror jag de slänger in Royce. Och mötte han för några veckor sedan, tycker han är en fantastisk spelare. Så att, som nästan är på samma nivå. För de har ju nästan 2 bra spelare här varje position. Och det spelar inte så stor roll. Så att, ja, det, jag tror det, ja, det spelar inte så stor roll vem som spelar. De kommer alltid ha starkt lag på plan.